Tjena mina YouTube-vänner. Idag är söndag den 29. När jag är... Ja. Yes. Yes. Jag har förmiddagen, jag har tränat fotbollträning då jag spelar för division 4 jag ska spela i 4:an. Sen efter det är hem till min pappa, kyssar lite och fin glädje. Sen då ska vi till sjukhus på sjukhuset. Vi kollar på där, kollar på lite, vi kollar på då teater där. Ja, jag har varit där förut, just nu. Ja, den teatern är jätteroligt. Ja, jag älskar. Det är olika, det är här, jag heter på min YouTube, Kändismannen. Yes, teatern. Den heter då är teatern heter då är bitte barn tra åt helvete, den nyaste teatern då var då det där är med jag älskar Gummike finns där. Jag älskar jag. De heter då är Per Andersson och Benina Vaken. Benina Vaken är en artist. Ja, Per Andersson är Gummike och en del av Gummike är Tommy Batia. Ja, och jag gillar Klara Engly, en gammal programledare för Mellofestivalen 2017, för 6 år sedan. Och hon var med då. Ja. De där jag älskar jag. Nu jag gör nu är det en flock nu. Idag är söndag. Då kan man säga, då är söndagsflock. Ja. Det är söndagsflock. Jag var på kolla på teater. Åt helvete. Nya teatern. Jag älskar jag. Det ska jag berätta om idag. Ja, sen efter det är sen hem till då vi i Hammarby, nu vi i Hammarby Höden därför där jag håller på bara jukan. Ja, inte Hammarby, nej, för att jag håller på Djurgården hela tiden för min hjärta. Ja, jag och pappa håller på Djurgården och Lena hon kanske hon håller på Hammarby. Ja, då hon bor i Hammarby här då. Ja. Nu är vi här hos henne, äter lite
lyxmiddag och god efterrätt också. Ja, jag gör nu en liten kort video bara. Sen ska jag hjälpa till här sen. Ja, jag har nu mina brinnande. Jag har jag nu. Jag är jätteklart nu. Ja, jag har nu är en dusen untiga brinnande nu. Jag älskar er jättemycket nu. Då ni ska fortsätta igen. Jag älskar er jättemycket. Ja. Här jag är. Söndagsflock. Söndagsflock. Vi går på teater. Teater 11. Teatern heter det. Ja. Den är jättejojigt. Ja, vi kan höras i veckan. Ja, sen imorgon kväll hemma hos mig igen. Då ska jag göra en vart. Tova. Ja, så vi kan höras. Ja, ciao. Ha en fin söndag kväll, mina YouTube-vänner. Om ni vill, in på min TikTok. Följ mig där. Då heter jag där. Bandesmannen 2023. Skriv in det. Jag behöver mycket middag också. Ciao.